Nästa Bromölla. Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av nästa station som idag kommer att handla om Bromölla. En av de något större stationer, fast inte så stor station, ut med Blekinge kustbana mellan Kristianstad och Sölvesborg. Så vi kör väl historiebiten nu, så den kommer här. Stationen i Bromölla öppnade den 8 augusti 1874 då Kristianstad till Sölvesborgs järnväg öppnade mellan just Kristianstad och Sölvesborg. Året efter byggdes ett industrispår ner till Bromölla hamn för transporter av kalk från Ivön. 1887 öppnade dessutom Iföverken och runt denna industri växte så småningom brukssamhället Bromölla fram. 1905 bytte banan ägare och det som tidigare varit 3 bolag, dels Kristianstad till Sölvesborgs järnväg, men även Västra Blekinge järnväg och Mellersta Blekinge järnväg, blev tillsammans Blekinge kustbanor, förkortat BKB. En förkortning som faktiskt hänger kvar än idag med ungefär samma betydelse idag, då den idag står för Blekinge kustbana. 1909 hade den första stationen blivit för liten för trafikmängden och en ny station byggdes precis bredvid den gamla. Tyvärr rev stationshuset från 1887 år 1995 i samband med ett spårbyte, vilket då gjorde att huset hamnade lite för nära spåret. Värt att nämna är att banan vid den här tiden var smalspårig med 1067 mm spårvidd, men trots det så fanns här i början på 1900-talet restaurangvagnar i tågen, vilket tidtabellen från 1912 skvallrar om. Något som faktiskt var ganska ovanligt på smalspår i Sverige. 1942 togs banan över av SJ som ganska snart år 1946 beslutade att bredda den till normalspår för att passa ihop med resten av SJs nät som anslöt både i Kristianstad och Karlskrona. Och 1957 blev det färdigt. Intressant är att breddningen pågick samtidigt som trafiken rullade på som normalt och den enda avstängningen skedde precis i slutskedet när under en natt det sista kvällståget och det första morgontåget fick ställas in. Men sedan så var ju inte kraven på säkerhet samma då som de är idag. Precis som på många andra sträckor i Sverige så sjönk resanantalet under 1980-talet och SJ började tala om nedläggning av persontrafiken, något som kommunerna längs kustbanan starkt motsatte sig. Detta ledde till slut till att ett IC3-tåg hyrdes från DSB, vilket år 1990 blev till en beställning på 12 Y2-tåg, en svensk variant av IC3-tågen som kom i trafik 1992. Vilket ledde till ökat resande på banan jämfört med de äldre Y3, Y1 och diverse lokdragna tåg som de ersatte. Med introduktionen av Y2-orna, mer kända som kustbilen, följde även andra mindre förbättringar, främst skarvfritt spår och ATC. Den 26 april 1999 flyttade stationen 1,3 km österut till den plats där den är idag, där det sedan 1972 funnits ett spår ned till Nymölla pappersbruk. Spåret har dock varit oanvänt sedan 2014. Stationshuset från 1909 står kvar och kan fortfarande ses på tågets södra sida en liten bit mot Kristianstad. Mellan 2005 och 2007 elektrifierades hela Blekinge kustbana, men till skillnad från när linjen breddades så stoppades all trafik under tiden. Men i juni 2007 öppnade linjen igen och Öresundstågens linje mellan Köpenhamn och Kristianstad förlängdes till Karlskrona. Och sedan pågåtågen börjat stanna här 2013 så är vi framme vid hur det ser ut idag. Dagens station öppnar 1999, har 2 sidoplattformar med väderskydd, bänkar, biljettautomater och avgångstavlor på båda dessa. Dessa 2 plattformar förbinds av en gångtunnel med hissar och trappor på båda sidor och för första gången i denna serien så finns här en faktisk vänthall där man kan vänta inomhus. Denna vänthall är till inte bara för tågen utan även för bussarna. Dels för linje 558 till Kristianstad men också linje 561 till antingen Olofström eller Sölvesborg som stannar här utanför. Tågtrafiken idag består mestadels av Öresundstågen som gör uppehåll här en gång i timmen på sin väg mellan Köpenhamn och Karlskrona. Pågåtågen stannar här också på sin linje mellan Kristianstad och Karlshamn och även några godståg passerar här. I övrigt finns en cykelställ, de gamla läsarna för jojo-korten står kvar och skulle du vara sugen på något att äta så finns ett ICA Maxi bredvid stationen, inte sponsrat. Det finns också en parkering som jag tyvärr glömde att filma. Så det var Bromölla helt enkelt. En hyfsat liten station som haft någorlunda betydelse i alla fall som dessutom blivit flyttad på under historiens gång en liten bit. Men ja, det var allt vad jag hade för idag så vi ses väl i någon annan video och snart så kommer det också ytterligare ett avsnitt av nästa station som då förhoppningsvis kommer att handla
Så vi ses då. Hej då!